days come and go like thoughts of you. Biggest night, boys. Into the blue. We are woo! Sports! Här var ni het på gröten i dag. Berget som vi var på nyss. Kom här, Berget. Jag är uppe på berget 75 människor. Och du fiskar! Ja! Åh, vilken snipes, boys! Han är laser igen. Kom igen då, två kills! Boom! Nej, alla dog ju, jo det är det. Nej då, låt på. De var inte oh, fuck, hade jag! Du hittade han! Nej! Nej, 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 nej! Woo, snyggt! Jävla save! Vilken save! Yeah. Back. Det är en borta så att det är två stycken. Och jag knockar han 270 meter. Och jävlar. Och jag träffar han. Nej. Hej, dale! Nej, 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 nej,